Jag heter Simon Cederqvist, jag är fotograf. Jag jobbar med en bok som heter Sleeping Beauty. I den så kommer ni få se bilder på platser som inte existerar, människor som ni inte trodde existerade och situationer som kommer att ställa mycket frågor och där ni kommer att ställa frågor. Fotograf för mig är en person som har en kamera och tar bilder. Jag tar inga bilder, jag gör bilder. Jag bygger upp bilder. Kameran är mitt verktyg, likväl som datorn är mitt verktyg. Jag använder penslar, färg, eld, vatten, ljus, allt möjligt när jag skapar mina bilder. Så att kalla mig för fotograf, jag vet inte om det stämmer. Jag är fotograf, det är jag. Men jag skulle nog vilja kalla mig bildskapare, bildkreatör, bildkonstnär mer.